Dag 384. Idag kommer rapporterna från öst. I ett försök att bryta sönder det ukrainska försvaret i Bachmut och göra utsikterna till en motoffensiv hopplösa genomförde Wagnerstyrkorna en serie mycket aggressiva operationer. De gick in i den mest befästa delen av staden och försökte samtidigt undergräva de ukrainska styrkorna från ytterligare en sida genom att skicka en kommandogrupp för att ta sig över floden och tränga in i staden. Tyvärr för ryssarna blev kommandogruppen helt nedkämpad av ukrainska krypskyttar och förintades snabbt. Förra gången berättade jag för er att ryska styrkor gjorde ytterligare en betydande framryckning västerut för att nå Minkivka och attackera ukrainska reserver innan de inledde en motattack. Jag berättade också att en så hög koncentration av Wagner-enheter på en så smal sektion av frontlinjen gjorde det möjligt för Ukraina att åsamka ryssarna avsvärda förluster genom att koncentrera sitt artilleri, granat och flyganfall mot området. De senaste rapporterna tyder på att denna taktik fungerade bra eftersom ryssarna fortfarande inte tagit sig in i dessa positioner. Mycket på grund av ukrainsk eldgivning från höjderna, trots det faktum att ukrainska styrkor drog sig tillbaka från 2 av 4 checkpoints inne i Orichov och Vasilivka. Och just nu pågår de mest intensiva striderna norr om bebyggelsen. Som ni ser ligger byn djupt mellan höjderna och höjdskillnaden är större än 60 meter, så kontroll över bebyggelsen är inte lika viktig som kontroll över höglandet. Ryska källor indikerar att Ukraina efter flera dagar av intensiva luftangrepp började trycka tillbaka ryssarna och genomförde flera begränsade motattacker genom att utnyttja elevationsfördelen som de har. Eftersom Wagnerstyrkorna är så fokuserade på sina flanker har trycket från Chromovevägen minskat märkbart. Om Ukraina under de senaste veckorna undvikit att använda den på grund av faror och till och med sprängt en bro har de nu delvis återställt bron och använder återigen vägen till Chromove. Vissa militäranalytiker säger att det är möjligt att Ukraina har iscensatt förberedelser för en motoffensiv längs motorvägen till Sloviansk och att offensiven kan ske på någon annan plats. Eller så kommer Wagnerstyrkorna sprida ut sig själva och drabbas av så stora förluster att en motoffensiv inte behöver utföras. Andra militäranalytiker säger att döma av den tillgängliga informationen om fördelningen av ukrainska trupper kommer motoffensiven troligen ske i slutet av mars. När det gäller själva staden Bachmut bekräftades det idag att Wagnerstyrkorna etablerat kontroll över de första verkstäderna i industrikomplexet Azon, vilket betyder att de tidigare rapporterna om sammandrabbningar här var korrekta. De tillgängliga bilderna indikerar att ryssarna kontrollerar Vostokmarsch territorium. De senaste rapporterna visar att Ukraina i stor utsträckning beskjuter industriområdet under rysk kontroll. Wagnerstyrkorna klagar på att Ukraina beskjuter dem oavbrutet, särskilt när de började attackera de underjordiska delarna av Azon-komplexet. Den taktiken bekämpar Wagnergruppens förstärkningar och tillåter dem inte heller att dra sig tillbaka ovan jord till området de kontrollerar. The Institute for the Study of War drog slutsatsen att Wagnergruppens soldater blir allt mer fastlåsta i stadsområdena. Medan Ukraina fortfarande håller på att bekämpa Wagners personal på Azov-området har det även framgångsrikt bekämpat en rysk anfallsenhet vilken tog sig fram till floden och försökte slå in en kil mellan de nordliga och södra grupperna av ukrainska styrkor. För 3 dagar sedan började ryska källor rapportera att en grupp specialtrupper kom fram till floden på natten och etablerade kontroll över 2 gator, vilket är ganska signifikant. Deras främsta mål var att passera höghusen och använda dem för att skydda förstärkningarna som skulle skickas till området. Tyvärr för ryssarna hade ukrainska krypskyttar god kontroll över denna region, vilket inte är så svårt med tanke på antalet höghus runt omkring. Samma dag släpptes en video av ukrainska krypskyttar från Bachmut, vilken visar hur de med stor sannolikhet jagade Wagnerstyrkorna exakt i denna region. Som ett resultat bekräftar de senaste rapporterna att ryssarna förlorade sitt brohuvud, men viktigast av allt, de förlorade en grupp elitsoldater. Sammantaget fortsätter Wagnerstyrkorna att gå den mest aggressiva vägen, där de samtidigt satsar på att antingen bryta igenom det ukrainska försvaret i Azov och snabbt ta staden, eller att attackera ukrainska reserver, vilket tvingar dem till positionsstrider istället för en motoffensiv. Detta bekräftar än en gång att det ukrainska kommandot lyckades förhindra omringningen av Bachmut och skapa för ukrainarna fördelaktiga innerstadsstrider. Slutsatsen från ryska militäranalytiker börjar sakta sammanfalla med det från The Institute for the Study of War. Att de ukrainska styrkorna sakta maler ner de bästa tillgängliga ryska infanteristyrkorna och minskar de ryska styrkornas förmåga att stoppa alla ukrainska framryckningar. Vi hörs i nästa rapport.